heter Robert Isaksson, jag är 26 år gammal. Håller på med rullstolsinnebandy sedan 8 års ålder. Idrotten har ju betytt socialt sett för mig väldigt mycket. Jag har skaffat otroligt många vänner via idrotten, även nya och gamla som jag har kommit i kontakt med. Så det har betytt otroligt mycket för mig. Det bästa med rullstolsinnebandy är, skulle jag säga, gemenskapen. Gruppen man får vara i. Just att man kommer till varje träning och man liksom blir inspirerad av folket runt omkring och man är glad och man alltså har det helt enkelt riktigt kul på träningarna och därefter får man kvalitet på träningarna också. Ja, de som inte har testat rullstolsinnebandy skulle jag säga att det är otroligt rolig sport. Den har i stort sett allt. Du har liksom farten, du har adrenalinet, du har närkamperna, du har alltså, ja, den är en ganska komplett sport skulle jag säga.